tomten är en del av en större tomt som blev avstyckad en gång i tiden. Det betyder att det är en väldigt liten tomt som vi också behövde optimera på bästa sätt för att öka användarvänligheten och tillgängligheten på platsen. Tomten ligger också precis bredvid en liten väg där bilar åker ibland. Så här försökte jag också skapa en ombonad känsla på platsen, skapa en större trygghet. Mellan huset och vägen så hade kunden redan placerat en ganska stor pool. Och här var det också viktigt att få till ett ordentligt poolområde runt om den här poolen. Med generösa vistelseytor, sittplatser, plats för solstolar och loungedel. Poolområdet då, det består av ett större trädäck. Här vill jag skapa en mer rustik känsla på platsen och då valde jag också en större dimension på plankorna. Vilket gör att man lugnar ner platsen något och platsen blir lite mer harmonisk. Nej, men vi anlitade en trädgårdsdesigner för att tomten var väldigt speciell. Men framförallt att vi ville utnyttja tomtens potential så mycket det bara går. Jan kom ut hit och tittade och men det här kan nog bli bra liksom, och såg det här som inte vi överhuvudtaget någonsin hade kunnat sett. Det är jättesvårt att rita en tomt eller liksom, och se framför sig hur ska man bygga en tomt på bästa sätt med växter och krukor och hur ska allt stå placerat och altanen eftersom vi inte hade så mycket yta helt enkelt. Och det lyckades Jan göra utomordentligt bra. Lite som var min dröm, lite den här hotellkänsla. Ängsytan som Jan föreslog uppe på vårt berg som gränsar till våran granne, där har det blivit också jättebra verkligen. Det är en äng, en sommaräng kallar jag den för. Och vi brukar gå och titta på, nu kommer prästkragarna, nu kommer några vallmos och sen byter det blommor under hela säsongen. Det här är en yta som man kanske inte nyttjar så mycket, utan den ska mer vara vacker att titta på och vi ska också ha en minimal skötsel på ytan. Här valde jag därför att ha en färdig ängsvegetation, en ängsmatta som är utlagd på platsen. Just nu så blommar den här ängen i prästkragar, rödläcka, vildmorot, blåeld och så vidare. Alltså arter som bidrar med fina ekosystemtjänster för pollinatörer till exempel. Jag tycker också att det är väldigt intressant att använda sig av en ängsvegetation till ett sånt här modernt hus. Det blir en väldigt intressant twist på det hela. Jag tycker absolut att idag ska man använda sig mycket av ängsvegetationen just för att den bidrar så mycket till våra pollinatörer till exempel. Men det är också en mera skötselextensiv yta, vilket betyder att skötseln är inte lika intensiv som en gräsmatta till exempel, utan du behöver slå den här ängen 1 till 2 gånger per år. Häcken som omsluter poolområdet, den fungerar ju framförallt som ett insynsskydd. Det skapar också någon form av barriär mellan de olika delarna som gör att du känner dig mer trygg på platsen och du tar också bort synintrycket från den fula gatan. Spaljéerna som finns på platsen, de fungerar både som rumsbildande element men även som barriärer mellan de olika rummen i trädgården. På den här platsen har vi också använt spaljéerna som en form av väggar som omsluter parkeringsplatsen. Det vill säga att här stannar vi med bilarna. Sen går vi in till vår trädgård.
Här börjar våran privata sfär. Men också färgen på spaljéerna. Jag ville bryta av den här svarta färgen som är ganska genomgående på platsen. Och huset, boningshuset, det är ju faktiskt primadonnan på platsen. Och vi ska hela tiden tjäna huset med våran trädgård och få huset att landa på platsen. I den här trädgården så har vi några olika typer av markmaterial. Runt om poolen så har vi det här trädäcket som är mjukt och härligt att gå upp på. I entréområdet så har jag valt en skiffersten. Alltså det är en oregelbunden skifferyta som dels skapar en trevlig kontrast till boningshuset som är väldigt strikt. Men sen även tar upp det lite mer levande formatet som är i bergsknallen som dyker ner precis bredvid skifferytan. Mellan uppfarten och entréområdet har jag valt att använda mig av en grusyta som ringlar sig igenom ängsmarken. Att använda sig av grus på en sån här typ av gång tycker jag är fördelaktigt just för att det skapar en trygghetskänsla. Du får en nära kontakt med markmaterialet genom olika sinnen. Både genom att titta på det, det är ett vackert material, men det knastrar också härligt att gå på. Och just att använda sig av grus med skapar en trygghetskänsla du hör när någon kommer till platsen. Och garageuppfarten då? Här har jag valt att använda mig av en gräsarmering, alltså en permeabel yta, en infiltrerbar yta för vatten. Det finns alltså en miljöaspekt i detta, plus att det ser vackert ut.